Den här viken här i bakgrunden är en av mina favoritvikar. Och vinden ligger på ner i viken idag. Så det gör att det blir lite tuffare ut när man ska paddla ut. Men man har hemvind. Så när man är lite trött, slut och nöjd på fisket så får man mer vind hem. Det är inte helt fel. If you're my rice, I'm your navy beans. Never wanted to confiscate words you say, I imitate. We are one in the same. I feel foolish sometimes. It's like I'm walking for miles. Free yourself, I am yours. I feel foolish sometimes. Like I'm walking for miles. Be yourself, 'cause I am yours. Ja, jag sitter här med GoPro'n redo på huvudet. Jag sitter här i en magisk miljö och jag håller just nu på att ladda igång drönaren. Och idag så tänker jag dröna lite med Mavic Mini. Och det är en enkla anledning att det blåser inte så mycket. Men också att jag har ett visst typ av filter på Mavic Mini som jag inte har på E2. Och det filtret gör att det polariserar ljuset så att det lättare kan se ner genom ytan, vilket gör det lite mer spännande att filma i miljöer där man kan se rakt ner i vattnet. Så nu tänkte jag dra igång Mavic Mini här. Och den står redo här. Så det jag gör är att jag tar den i handen. Så håller jag den underifrån på rätet. Och sen trycker jag på take-off. Den är lite känslig för vinden här. Så jag behöver tänka på vad jag gör med den. Så att jag vänder runt den. Och så börjar jag filma. Nu har jag dragit igång den så att jag kan filma här. Jag skulle filma lite framåt här. Det draget jag har satt på nu, det är en hollow belly, Berkeley hollow belly heter den. Ett mjukt drag som är ihåligt i magen. Normalt kör man med en krok som kallas shallow krok som man sätter in här. Men jag har sett att den här typen av riggning fungerar fantastiskt bra. För att det blir lite som en buktyngd. Så när man fiskar den så jiggar den så här. Utan att den sjunker för snabbt. Och den här kroken brukar räcka för de siktar in sig på pricken och ögonen här. När de hugger. Vilket gör att den ofta sitter perfekt i mungipan. Så, vi testar det här och ser om det är någonting. Där var någonting uppe. Kastar åt det håller på. Får vi se vad det är för något. Ja, där satt den! Oj! Jag har ingen aning om vad det är, men det plaskade i ytan precis där. Jag tror att det är en gädda. Ja då, den beter sig som en gädda. Så det är en gädda. Kul! Jag undrar om det var den som var uppe och plaskade. I vilket fall som helst så högg den.
ordentligt. Ohoho! Hopp och studs. Och sitter i mungipan. Oj! Hinderhopp, kompis! Hinderhopp! Det känns, ser ut som den nästan kommer lösgöra sig själv här. Den sitter väldigt ytligt nu i näbben bara. Åh, vad vacker den var. Vilken häftig färg den här. Tar vi ett kast rätt upp mot stråna där borta. Där kan det stå någon. Utan tvekan. Det här spöet är otroligt skönt. Perfekt från plattformen. Det är välbalanserat. Och bra stunds i det, så jag känner att jag har bra kontakt i grejerna. Det är ett svart sonker. Black Series. The Horizon. Men jag tror det var 12-38 gram. Det passar. Oj, där! Nej! Det är nu ett smalt sund. Jag missade tyvärr den gäddan jag fick. Men det är ett magiskt smalt sund. Det är knappt märkbart. Det kanske är en halv meter, max en meter djupt. Och det står gäddor inklämda i det här sundet. Det är så jäkla häftigt. Där satt den! Som jag sa. Och det är inga små gäddor heller. Oj, oj, oj! Det är fina gäddor. De biter i hårt. Bara dansar. Kom kompis, så ska vi... Oj, ska vi ta loss det så fort som möjligt. I've made excuses in my life, but never before. Everything seems so serious.